So come on over, we can pass it. Tja, alla vänner, hoppas allt är fett bra med er. Idag är vi tillbaka med lite Fortnite. Vi körde lite PUBG häromdagen och vi körde lite GTA igår. Så att idag är det dags för Fortnite. Jag är fett taggad. Vi fick reda på nyss vad nästa uppdatering kommer handla om. Och det är typ en ny thermal rifle. Och den kommer idag på måndag faktiskt. För er som inte vet så betyder det alltså att det är en assault rifle. Eller det verkar vara det. Fast med typ såhär värmesökande scope. Alltså det är väldigt ascoolt. Jag är fett taggad, jag är fett taggad. Så ska jag lite videos på den. Kommer säkert typ senare idag eller imorgon. Så får ni se det. Det kommer bli fett i alla fall. Men idag hörni så kör vi Fortnite. Och vi köper nya... Alltså vad är det för snubbe? Det är gräshoppa. Salladshuvud. Grönsaksman. Jag vet inte, det är jättekonstigt alltså. Men det är en ny legendary gubbe. Och jag gjorde... Jag har ju kommit några helt okej gubbar på senaste. Typ så här, rånarna kom. Jag tyckte om dem rätt mycket. Men det var så inget jättespeciellt med dem, så jag gjorde ingen video på det. Men just den här gubben är lite mer så här. Så att jag tänker göra en video där ni får se hur han ser ut. Hur han funkar in-game och vad jag tycker om honom. Ni får se det. Och vi kör med Charles också idag, vilket fett nice. Han satt och livestreamade så att det blir lite hoppigt, för han sitter och snackar med chatten. Så då sitter man helt tyst liksom. Så att det blir lite hoppigt och lite så här kuts. Men jag hoppas det är lugnt för er. Hoppas det är chill. Men jag är taggad, jag är fett taggad på nya uppdateringar till Fortnite. Checka in det här vapnet och sen kommer feta vis på det. Men efter kommande videon får ni inte glömma att trycka på like-knappen. Eller inte glömma att checka in webbshoppen. Kolla, shit vad fin det här ljuset. Det finns en länk i beskrivningen, eller så står det så här på chatten. Eller på skärmen. På chatten snackar jag. Det står på skärmen annars. Men det lättaste är att hoppa in på länken i beskrivningen. Så bara tryck in den där så kommer det dit direkt. Så slipper någon på att skriva och hålla på. Vilket kan vara skönt att bara så här. Ta ner på det. Det är bra tid alltså. Bra tid att slippa det. Jäklar. Kom och kolla på det vanligt. Det ser ju skumt ut alltså. Vänta. Jag är smält in alltså. Kolla. Jag sitter bredvid en buske. Du vet inte vilket som är buskar och vilket som är jag. Du försvinner. Jag försvinner. Morgon, var är du? Här var det! Åh, där jävligt. John Cena liksom. Ja. Nej, vad stört. Ska man köpa det blåa kanske? Ja, jag åker på den alltså. Jag ser en snubbe precis bakom dig alltså. Ja, han gick in i lilla huset då. Ah, okay. Någon som stod och dansade. Varför inte? Har han inte varit förlåtet sen också? Oh, nice. Han som stod och dansade stod mitt ute på gatan. På riktigt? Vilket jäkla proffs ja. Alltså. Och hans polare, det var någon som sprang in här igen. Ja. Nice mannen. Åh. Oh. Oho! Snyggt! Inga skott kvar nästan. Fortfarande fett med folk här. Ska vi byta mina vapen? Det är någon i broken. Är det? Alltså jag har 161 trä, jag har inte ens gjort någonting. Det är sjukt, jag älskar blitz alltså. Ian nice. Gästarna fortfarande kvar inne. Jag tror han är... Två dörrar som öppnas där alltså. Kan vara där nere alltså. Ja, det kan vara till oss. Oh jäklar vad det är. Nice mannen. Jag vet inte vad han blir... Jag blir rädd. Ja, det var lite säkert på sig vanligt alltså. Jag vet inte vart hans polare. Lär jag var ju sålt alltså. Nej, jag hör inget. Jag går ut och kikar. Snubbe utanför. Död snubbe utanför. Alltså, det var skitmycket byggande. Ett skott som bara borta. Och såhär, alltid och den. Det var så värsta såhär, attackplanen och såhär. Det ser helt sjukt ut. Så bara, puff. Ett skott. Ja, men det var det. Alltså, det var verkligen så. Det var skitmycket. Det blåa har vi inte lutat igenom än så. Just det, nej, vi inte. Åh, vänta, någon som skjuter. Är inte ens vart nere i grejen nu. Är någon som skjuter på dig? Yes, jag tror det var från bensinmacken. Jupp, han sitter där. Jäklar, jag träffade honom! Jag såg hans lillfinger nice. Sticka ut alltså! På riktigt! Ett lillfinger! Oh. Det är någon mer här. Klar en bite. Men han är död. Nice, man. Soft. Jag hade tänkt att slänga ut en sån här impuls när han låg där downad och bara såhär skjuta honom i luften. Men det gick ingen vidare alltså. Det var brutet. Den andra kom och förstörde lite. Ja, lite. Okej, men då är det typ sålt i den sättet eller?
Ja, alltså, vi har blå huset kvar och sen här är inte loothotellet, så att vi har fortfarande loot kvar, men det verkar inte vara någon fiende i alla fall. Nej, precis. Jag tänkte jag springer in i blå och kollar färdigt ännu. Ja, gör det. Jag tog första våningen. Jag har inte gått ner i det lilla hålet, du vet. Så det kan ju finnas. Nej, och vi har inte varit på övervåningen heller, så inte. Nej, just det. Nej, det har inte varit det. Jag tog bara en grå pistol och sen hoppade vidare, liksom. Det var du som byggde det? Nej. Nej, jag har någon pool här. Kommer. De bygger med brick, de slår sig ner, verkar som. Tack, Hamolt. Tack, min vän. Han är... Jag hittar honom. Han har skart. Nice! De har så mycket grejer åt oss, mannen. Men jäklar, vad gör du? Jag slaktar inte. Dominerar. Alltså, de hade så mycket grejer. Vänta, jag har en slöp till det. Jag droppar upp. Yep, jag såg inte att du hade... Jag har inte ens funnit ner i källaren. Jag har inte gjort det, alltså. Nej. Jävla slö. Ja, oh, shit. Jag tror det här huset är typ lutat. Så jag är redo att dra vidare sen, alltså. Jag kan ta och hämta slöp någonting. Typ ett. Så det är en till kundvagn här utanför. Ska vi plocka den där? Absolut. Nice, mannen. Alltså jag vet inte, det är skönt att spela som den här grönsaksgubben. Men han är inte jättesnygg, alltså. Han är inte cool att kolla på, men han är såhär... Alltså han är såhär... Grönsaksgubben. Ja, man är det. Man är såhär skön att spela som, jag vet inte. Här är slurpen precis. Det ser ju kul som bara rullar in, liksom. Jag dör. Helt och hållet. Jag dödar helt och hållet. Åh, han är ett HP kvar. Kom igen. Den där impulsen, alltså. Hans ena polaren ett HP, alltså, på riktigt. Han var så dåligt. Jag tror han är precis under oss också. Ja, men hur missar jag? Han bygger in mig. Nej, det gör han inte. Nice. Han spolar här precis. Nice, mannen. Alltså, vilken carry du är. Chill. Vi är inne i cirka. Jag tror du är utanför. Jag bara, nej, nu dör vi. Ett hopp är kvar, liksom. Jäklar. Jag har en camphor åt oss. Ingen bandage eller någonting dock, så det är en nackdel. Jag har medkit. Okej, okay, nice. Hittar den här också. Gulliskar plockar jag. Du kan ta min gamla lila. Nice, nice. Porta Fort, sen blå shotgun också ifall du ska. Nästa cykel, jag ska kolla. Det är fett närvarande. Det är helt chill, alltså. Jag har 900 trä förresten ifall du ska. Jag vet inte vad du behöver. Nej, 1000. Jag har 600, så jag borde klara mig på det. Jäklar. Alltså, det är så nice byggt. Har du en launchpad också förresten, för vi ska ta den? Vi är lite nej, så här... det har jag inte. Jag har. Ifall vi vill dra den, alltså. Eller för vi ska spara. Jag vet inte vad jag känner. Jag tror vi är inne i en minut. Är du kvar för 1000? Ja, gud ja. Vänta, jag ses det. Uppe. Träffa honom 2 gånger. Jag vet inte hur mycket skada på honom. Det där highgrounden tänkte inte på. Det är nästan, alltså, nästan så vi tar... Nej, det är ovärt att ta launchpad nu också. Ser honom nu? Ja, där. Den här fighten är jobbig att ta, mannen. Är Jenny högre, eller? Okej, med hoppet. Vi måste dyka lite själv dock. Innan jag pushar på. Eller ifall du vill pusha på, så. Jag aggrar på, mannen. Hör inte din röst dock. Jag tänkte hålla mutat, eller? Förlåt, mannen. Han är här. Fick honom. Nice. Den andra har ingen sköld kvar. Han är låg. Oh, nej. Ja, men det är ju helt otroligt. Så otur. Jag kryper in mot ringen så tar du han. Okej. Ja, jag är sämsta... Vänta, jag ser han. Ett år på honom, alltså. Träffar honom 36. Ja, du hinner in, eller? Kanske. Jag skyndar. Nej, nu finishar han mig med. Nej. Så fick jag dem ett skott. Vilken fegis, alltså. Vad tråkigt, man. Du fick han med ett skott med. Jag träffade honom 36 innan, alltså. Det är så fort. Nej, det är otur. Ja, men för att sitta Annika Söder, han hade ett HP kvar, liksom. Det sista skottet som gör skillnad, det är så drygt.
Men jag gjorde inte så mycket nu, detta gamet ändå. Du carryade ganska hårt. Ja, men vad blir det till slutet nu? Alltså, nu är det jobbigt. Ja, nu, är det, nu blir det tufft här. 10 kills alltså, det var ju kul att plocka in några fler. De undrar varför du inte streamar, man. Jag tänkte bara spela in videos alltså. Det är därför. Jag har säkert mycket att göra. Så att, ja. Jag ska streama under juli månad. Då är det dags att kicka igång det igen liksom. Snyggt. Så det blir fett. Nej, det har bara varit för mycket. Jag hinner liksom inte... Man tar ju såhär, för man kör ju ändå såhär livestream i 4 timmar liksom. Så att det är fett tråkigt, jag saknar. Men... Ja, men det är bara att komma igång när det lugnar ner sig lite. Ja, men precis. Det jag tänkte. Jag vill ju ta de här... 3 stycken impuls alltså. De funkar bra innan. Det är så roligt. Det är det. Jag tror det är värt att ta en launchpad över till andra sidan eller? Jag vet inte, det beror ju på vad de är lite. Jag satsar. Woo! Kör. Där har du loot så in i bomben. Jag såg det alltså, jag såg det. Man vill ju upp dit. Eller inte för att man behöver någon loot dit, men... Jag gissar att folket är här alltså. Härla är fina det var. Hallå människor. Har de här? Ja. Här nu. Okej, okay. Nu fick jag på. Ska bara dra igenom här på kupp. Han är så död. Snyggt mannen. Okej, hörni. Alltså jag vet inte hur jag vill pusha. Jag tänker 500 skott. Vi har bra med grejer, inga bomber dock. Var den snubben där framme eller var det? Nej, den carry package va? Eller? Det ser ju ut som någonting som droppar förbi, jag är inte helt säker. Alltså det smarta är när fler bygger en liten bas och lite utsiktszon alltså. Så här. Alltså jag vet inte hur den här är luften, fast i luften nu men. Vi får se. Okej, jag försöker se någon alltså. Jag borde plocka en sniper där nere. Jag tänkte inte på looten alltså. Man, jag sticker bara hämta en bricka. Kör på. Okej, fett med folk där borta. 2 pers, fightas. Ifall de fightas så drar vi dit, okej? Okay? Men det ser ut som en polare va? Nej, men fightas. Let's go. Woo! Okej, vi kör dit, vart är de? En dog va? Vi tar high ground alltså. Vart är han? Där. Han är på trä. Han är borta, han är ute i matchen. Okej, tog lite hopp och skada men ingen fara. Okej, let's go. Åh, oh, vänta. Puff! Nej! Åh, det är sånt alltså. Ja, ah, det är sånt. Puff! Åh, nej! Åh, oh, jäklar! Det ser helt sjukt ut alltså, det som händer. Åh, oh, jäklar. Okej, upp här. Vi tar lilla Tilted Towers. Området här. Okej, vi tappade en del HP alltså. Det är ingen fara dock, sånt som händer. Där är vår gamla lan. Där har vi. Det är 2. Han knockade. Åh, nej. Nej, jag tog den alltså. 15 kills mina vänner med 9 gubbar alltså. Det är inte tokigt. Det är bra dans alltså. 15 feta kills. Det var... Ja, det var nice alltså. En fet grej. Jag tycker om 9 gubben. Jag ska inte köpa honom för att vara det. Alltså ifall köpa honom för att jag tycker är snygg. Men jag tror, det jag tror är att man kommer tröttna på honom typ såhär en vecka. Jag vet inte, alltså coolare på bilderna man gjorde i spelet. Men han var rolig att spela som. Men det är konstigt, ser ut som en salladshuvud alltså. Det är det, ser verkligen ut som en salladshuvud. Det skummar tid alltså, det skummar tid. Men tusen tack för att ni kollat, ni är fett bett, vi syns här. Hej då.